bullar. Och här är det. Har det gått att bli fel på det? Bullar, choklad och godsaker. Inget är mitt. Inget är ditt? Nej. Har du inget gott att äta? Hallå. Vad är det här då? Men där, titta hur oöppnad den är. Ja. Det där är ju min. Ja, det här är ju din. Ja. Jo. Gyllde, det var 300 spänn till för den. Men du, det är en massa snygga tjejer här. Om man äter de här så får man söta tjejer. Ja, du anar inte hur det ser ut när jag åker hem. Här, du kan göra en liten reklam för mig. Jag säljer ett Acura. Jaha. Vad är det då? Flight Power, laddat eller cyklat 5 gånger. Jävligt bra pris. Det är stort det då? Sex celler, 4500 mAh. Det är bara ringa 073 073 688 9180. Det gäller bara Acura. Du säljer inget annat alltså? Nej. Okej. Okay. Fan vad trist. Vässa, du behöver. Trollkarlen ska nu göra ett väldigt speciellt trolleritrick. Hur gick det här till nu då, Jill? Ja, måste ju vara här någonstans. Vad fan tog han vägen? Nej. Ja, det är väl som vanligt, man känner sig blåst. Ja, det där var nog helgens bästa, va? Ja, det lär nog vara. Och Henry, du kan ju ramsan för att han ska komma tillbaka. Ja, men vad fan, har du glömt bort det? Kan du ramsan då, Kenneth, för att trolla tillbaka han? Achlamma hulla hulla hilla halla halla ho! Ah. Nu är han ju tillbaka. Ja, men vad fan? Hur gjorde du det där? Det är inte bara han som kan trolla, det kan jag säga. Ah, Loki Loki! No hands, no hands! Emil, vad drömmer du om då? Bullar och chips och bra. Vad är det här för någonting? En helikopter. Det ser ut som en Hurricane 200 hybrid. Ja. Eller någonting. Jag orkade bara göra det en gång. Johan ska nu utföra extreme stunt flying. Bosön. Ah, det rör på sig! Allt bra, Johan? Känns det bra? Känns bra. Bra. Tydligen inte riktigt, småjustering. Det andra är att sluta en isolare.
Där jag förstör tillvaron. Mr. Gilt. You are crazy flyer. Yeah. You fly badass? Yes, very good. Går det bra eller? Det är lugnt, jag har den. Fullständig kontroll. Och Sweden, och så står han och flyger helikopter. Jag vet inte, men Johan sitter jämt och äter. Ja, jag märkte. Har du sett det? Ja.
Och det börjar förklara hans den här då. Eller hur? Ja, jo, det gör det. Filmar mig hela tiden. Jag tror Johan lider av bulimi eller något sånt där. Det kan vara så att han bara filmar dig när du äter också. Och så sen gör han ett collage av det sen. Ja, precis. Sen klipper vi ihop det. Johan äter och äter och äter.